Hej allihopa och välkommen till ett nytt avsnitt av Spöken på bild. Spöken på bild. Ja, det var du fastnade i det sista. Bild. Ja, bra. Fan vad härligt att sitta här i vårt rum och spela in det här. Just det, nya inspelningsstudion här kan vi kalla det. Vi ska prova en ny vinkel på våran kamera som vi sitter. Vi har en GoPro med vad kallar det? Vidvinkel här. Ja. Får se hur det blir när vi är där längst nere när vi analyserar. Ja, och ni kan väl tala om ni gillar den här vinkeln, så tumma upp i så fall på det här klippet om ni tycker att det är en bra vinkel, eller skriv i kommentaren om ni har en annan vinkel av oss. Ja, men det kommer komma med, ni ska få tumma upp också. Så tumma upp det här, så skriver ni bra vinkel och sen tummar ni upp om det är bra klipp och sen tummar ni upp om det är ettans bild är bra. För det är bilder idag. Det är bilder idag och vi har ju som vanligt 5 stycken. Men innan det, Niklas, du var inne på det. Vi sitter här bakom oss, hemsökta museumet som ni ser här bakom. Och vi har haft invigning och riktigt lyckat. Jajamän. Ja, och vi kommer ju öppna upp dörrarna alldeles snart. Så håll utkik på alla sociala medier kring det. Ja. Förutom det är lite nyhet som vi införde också i förra helgen, och det är ett VIP-kort, ett års-VIP-kort på LaxTon där man får fri entré här på museet. Det är fri entré uppe i Prästgården när man ska besöka det på sommaren när kaféet är öppet där. Man har väldigt fin rabatt i shoppen när man kommer hit eller när man är uppe i Prästgården. Och fri entré även till alla föreläsningar som kommer komma framöver. Jajamän. Så bli årsmedlem, och vill du veta mer så klicka på den här länken så kommer du komma dit. Ja, det går inte att klicka på den, men skriv in den här länken. Den länken, då kommer du dit och där får du all info. Yes. Eller i beskrivningen. Ja. Nice hörni, och jag tycker vi börjar, och som vanligt så förutsätter att ingen av de här bilderna är manipulerade utan att ni verkligen vill ha hjälp, och nu är det viktigt. Vi tillsammans ska försöka analysera det här och se vad kan det vara, och glöm som inte att göra eran topplista sen 1-5, vilken är bäst? Vilken är, tror ni, mest paranormal? Och vilket tycker ni då? Ja, men det där kanske är normalt. Ja, precis. Vi har 5 speciella bilder idag och det kommer bli kul att analysera dem här tillsammans med er. Yes. Men hörni, hög tid att kicka igång, så jag tycker vi börjar med bild nummer 1. Och här är mejlet som jag fått, jag ska läsa innantill. Hej, fångade detta förra året på bild med min mobil. Jag och mina barn satt i soffan och kollade på TV och kände hur någon stirrade ut mig. Ja, det är lite obehagligt om man känner en sån känsla. Men det såg ingenting när man kollade, så jag tog ett foto och fick denna bild. Ja, men då tycker jag nästan att vi kollar på bilden och så läser jag vidare sen. Ja, som vi ser, det är ju lite långt ifrån. Det ser inte mycket ut för världen den här bilden, tänker man att det här var väl inget konstigt. Men hon påstår då och tycker sig se någonting i fönstret. Så om vi zoomar in lite grann så, ja men då dyker det upp lite intressanta saker. På flera ställen kan man ju säga. Lite svårt att riktigt veta var hon menar. Men vad man kan se så är det ju lite reflektioner. Det är alltid svårt med fönster. Ja, det är det definitivt. Och vad ska man säga här? Jag ser ju som 2 olika skepnader om jag skulle titta efter någonting. Inom det paranormala så hade jag sett 2 skepnader. Ett i vardera fönster egentligen. Och sen är det ju så mycket reflektioner där. Det är ju det. Man kan ju urskilja som ett halvt ansikte där till vänster nere i bild ovanför den här blomkrukan. Men samma sak där, det kan ju vara en reflektion. Jag tycker vi läser vidare lite grann och ser vad hon skriver. Det hon tycker sig se, det är en man som står på utsidan på min balkong och kollar in oss. Syntes ingenting när man kollade ute på balkongen, men speglar sig i fönstret mitt emot. Jag bor på andra våningen så ingen människa stod där. Fick hjälp av ett medium när jag hade fått det här på bild, och medium säger att det här är då en man från 1800-talet som är vilsen här. Hans fru var också vilsen här tydligen. Men hon bad att få komma till andra sidan. Blev lugnt nu fram till maj när min dotter föddes. Sen 2 veckor tillbaka så har allt eskalerat igen. Leksaker låter fast ingen är i rummet. Svart skepnad står vid spjälsängen och dottern blir helt hysterisk. Och min stora dotter på 15 år, så också en svart skepnad, står vid hennes säng. Och min 3-åriga son är livrädd här hemma. Då det är en gammal man som finns där. Och då blir det lite mer intressant igen här då. För nu är det ganska många som upplever just en svart skepnad. En man. Ett medium pratar om att det är en person som är vilsen där från 1800-talet. Och då har vi ganska många komponenter som gör att men då kanske vi ska analysera ännu mer den här bilden då. Nej, definitivt. Då måste vi titta ur ett helt annat perspektiv. Men om vi tittar lite på det logiska först där. Ja. Det vi har i fönstret här, vi har ju faktiskt, jag tror det är en luftfuktare, den här
som ser ut som en kokosnöt med glödande topp. Jag tror det är en luftfuktare som finns. Där till höger menar du? Till höger, ja. Och till vänster har vi ju de här blommorna. Där skulle jag kunna säga med att det är en av blomskälkarna som sticker ut. Förstår jag tänker? Ja. Bildar det där lilla ansiktet, ett halvt ansikte där. Om luftfuktaren är på så har vi definitivt ånga som kommer ut ur den där. Och då blir det i alla fall någonting som kan bilda en skepnad också. Ja, om det nu är det är lite svårt att se vad det är. Eller om det är en vas det där. Det är... Jag tror det är nog en luftfuktare. Jag tror det finns något som ser ut sådär. Okej. Kolla, luftfuktaren ser ut som en grinig gammal gubbe också. Ja, men titta där ja. Precis. Ja, men det är ju som sagt, och det är ju så, alltså vår hjärna är ju tränad på att faktiskt se alltså ögon, näsa, mun och ansikte. Så det är ju inte så konstigt att man känner igen det. Men om vi zoomar in det som är lite grann till vänster sen då i bild ovanför den här krukan, så ser man ju som, om man nu ska ta det ännu närmare, så är det ju som ett halvt ansikte kan man väl säga, som står och tittar in nästan. Man kan nästan som urskilja näsa, ögonhåla, hårfäste lite grann. Men väldigt pixligt och återigen fönster med mycket som kan reflekteras. Ja, jag tycker den är svår. Den är jävligt svår, men jag menar hon bor på andra våningen och fångar det här i fönstret, så måste jag ju nog säga då att skepnaden är på insidan. Definitivt på insidan som speglar sig i så fall. Ja, annars ser det ut att vara ganska litet ansikte och borde vara ganska långt bort. För det är ju som en dörrkarm där. Ja, vi säger, den i vänster ser ut att vara en dörr. Den till höger ser också ut att stå i en dörr. Ser du där? Ja, men det... dörr och så har du en dörr och så har du ett ansikte i ena dörren och så har du, så egentligen är det ju två skepnader i så fall som står i dörröppningarna bakom dem. Ja, lite lurigt det där tycker jag. Det är ju sådär, och det kan ju, troligtvis är det ju, jag kan tro att det kan vara reflektioner. För om man tittar lite högre upp i bilden ovanför lamporna så har du också någon märklig ljusskimmer som sticker. Det borde ju vara, tycker jag då, någon form av reflektion från lampan där. Ja. Det är det. De har en lampa till i vardagsrummet som har de här kristallen, tror jag. Vi ser ju vanliga kökslampan här och så ser vi de här kristalllamporna som speglas av i två fönster här. Mm. Men tittar man som sagt på storleken av ansiktet där, så antingen är den väldigt långt bort utanför fönstret eller som Niklas är inne på bakom dem inifrån i så fall då. Ja, kan ju inte sticka under stol med deras historia, alltså det de har känt, det förstår jag. Men ska vi titta över en liten logisk syn så skulle jag nog vilja säga att energierna står på insidan i så fall. Ja. I varsin dörr där. Ja hörni, det är lite klurigt med den här bilden, men vad tror ni? Är det här någonting paranormalt eller någonting helt normalt? Om ni väger in allt här med både vad familjen upplevt men även den här bilden vid en första anblick. Så kommentera gärna. Då är det dags för bild nummer 2 och jag läser innantill vad de som har fångat det här har mejlat in och skriver bara lite kort så här. Hej, jag undrar vad det skulle kunna vara som min syster har fångat på bild. Hon skulle knäppa ett vanligt kort på sin lastbil och så upptäckte hon det här. Ja, här ser vi en timmerbil som står. Snö ser ut att vara också på bild och en massa timmer. På avstånd här så ser det inte ut att vara så himla märkligt. Men om vi zoomar in lite grann så ser det ut som att någonting tittar fram längst bak där på sista släpet. Ja. Och vad är då det här? Ja du, det är jävligt svårt. Men om jag ska falla in i den logiska på en gång. Jag har ju fått en bild till där de har ringat in den här med gult. Så vi tar och zoomar in på den tycker jag. Och när man tittar på den här bilden ser det definitivt ut som ett litet barn med en mössa på som tittar på en. Kanske inte ett litet barn, om man tänker på höjden så kan det vara en mellanvuxen person som tittar ut bakom lastbilen. Den är lite creepy den här faktiskt. Man kan ju urskilja i alla fall ögon, näsa, mun och även här ett hårfäste med panna och sådär. Ja, eller mössa. Eller någon mössa, precis. För det ser ut att vara vinter, det ser ut att vara kallt. Ja. Det man behöver titta då självklart, var det någon som var där rent utav som tittade fram? Det vet vi ju inte. Så, men då borde det kastas en skugga tycker jag, bak till lastbilen egentligen. Jag tror ljuset kommer från sidan va? Ja, du har lampen rakt framifrån ser nu. Ja, vi ser inte här, vi ser inte riktigt skuggorna som kastas rätt där. Det är helt rätt. Men jag kan inte, om skuggorna, ska vi börja prata skuggor och ljus här så blir det ju lite annorlunda här för att ljuset kommer från vänster sida, det ser du på skuggorna på backen. Ja. Och så har du ljus bakifrån, från lastbilen. Men ändå är ansiktet ganska upplyst. Det är också lite intressant ändå. Först tänkte jag också så här, kan det vara en av de här timmerstockarna som petar ut lite längre och hamnar lite grann på sidan där? Men det är ju en konstig vinkel uppåt på det här timret i så fall. Det gör också lite märkligt tycker jag. Så om vi går tillbaka till den första bilden här så är det, börjar jag zooma in här med på den originalbilden jag har så har jag absolut inte samma skärpa. Det är det att det blir mer pixligt på den för oss när vi zoomar.
Men här är en bättre inzoomad. Ja, de har ju förstärkt med ljussättning på den. Ja, jag tror vi har fått en ganska bantad bild, den första bilden. Därför vi inte kan zooma in det så mycket. Men gör vi det på den här så är det väldigt, vi ser att det är lite upplyst i den första bilden. Men här i andra så är det mycket mer. Men där ser du, det är en klipa här mellan stolpen och timret, va? Ja, det kommer in ljus däremellan i alla fall. Så någon form av hålighet finns ju mellan den stagen som ska hålla i timret. Och där syns ju inte det här svarta. Det borde egentligen ha täckt, om man ska ta den naturliga vinkeln som ska komma från axeln och ner, så borde det bli fortsatt svart i den här ljusa strimman som kommer in då. Ja, för har vi en del av huvudet och vi har en del av axeln och där, då borde det ju ha täckts där nere också. Ja. Men jag vet inte, det finns en kant här som stör mig lite grann. Ja, det är lite lurigt ändå. Och om man jämför de två olika bilderna så tycker jag att det är lite olika på dem i och med att den här är lite mer i konturer. Nu kan det vara upplösning också som du är inne på. Ja. Och jag hoppas inte att de har adderat till någonting till bilden. Nej, precis. Börjar man titta lite grann, om man tittar med de här olika färgskillnaderna också, så kommer den här linjen vara lite synligare. Så jag hoppas inte den är inklippt där bara. Den har lite för konstig skarp kant där. Nej, men någonting annat tänker jag. Visst, om det skulle vara någonting som är bakom lastbilen. Jag tänker nu på att det är av en naturlig orsak i så fall. Att det är något som och gå förbi det. Om det är någon som står där. Det är ju ändå mer folk där som är och jobbar och håller på att lasta timmer här. Så att det kan ju vara någonting annat också. Men återigen, det var också en klurig bild här. Ja, precis. Det finns mycket aspekter där som först och främst är ljuskastningen är lite fel här med skuggor och sånt. Så för att det ska kunna vara så ljust precis på den punkten tycker jag. Mm. Men det här får ni faktiskt ta och bedöma också. Vad tror ni att det här är? Då är det dags för bild nummer 3 och den här bilden är tagen på ett ställe som vi känner väl till. Det är ju sanatoriet i Sandträsk och mejlet som kom in lyder så här. Här kommer en bild från när jag var på Sandträsk sanatorium sommaren 2019. Bilden är tagen från rum 13 ut mot korridoren. Jag passade på att fota ut dit när jag kände mig iakttagen. Och resultatet blev det här. För att bara innan vi tittar på bilden säga, rum 13 känner vi också igen. Jajamän. Det är ju där den här flickan sägs komma in när patienter vårdades där. Sätta sig på sängen, spy och sen försvinna. Så det är ett intressant rum. Men jag tycker vi kollar på bilden och ser vad hon lyckas fånga här. Ja hörni, här är bilden lite inringad med svart och förstår du vad hon menar, att hon har fångat en gestalt som är lite ljusare än den här gröna väggen. Ja precis, man ser ju att det är någonting där. Det här tycker jag är lite lurigt också. När man lägger på den här svarta markeringen så skulle det inte behöva vara skugga på den, förstår jag tänker. Det är ju som en skugga runt hela svarta markeringen här också. Det är lite synd. Det skulle bara varit lite skarp och lite smalare. Att du kunde urskilja lite mer. Ja precis, det blir ju en annan skugga bara för att man markerar på det sättet. Men jag tycker fortfarande om man tittar på bilden som sådan och färgen som sådan. Det blir ju lite pixligt för det är ju lite halvdåligt ljus där inne. Och återigen så kan det ju, om ni tittar på den naturliga orsaken först nu då, att det blir de här pixlarna och att det blir olika typer av ljussättningar som vi sen uppfattar som att det är faktiskt någon som står där. Det är den första som jag tänker bara rent spontant så. Mm. Men det är klart, om vi nu ska titta på var vi är i sanatoriet i Sandträsk där det finns väldigt mycket som händer och många har dokumenterat. Vi har ju sett andra bilder där man dokumenterar hela gestalter. Ja. Så är det ju inte omöjligt att någonting där skulle kunna visa sig på det här sättet. Nej absolut. Coolt fångat och man ser ju definitivt att det är någonting som står där. Man ser ett ansikte, man ser lite av ögon. Men det ser också som att det är en huva på den här individen. Att den står i någon slags huva där. Ja, och den är ju jämte ett intressant rum att det här sker just vid rum nummer 13. Så vi ska se om hon skriver någonting mer i mejlet här. Det blev 2 videos också när hon var uppe på vinden där jag kände ännu mer obehag. Så hon passade även på att filma lite. Där får vi se om vi får det inskickat till oss när det är dags för videoklipp då. Ja, precis. Nej, det är jättebra fångat. Referensen finns ju där också. Vi har ju gångjärnen som säger hur stor den här skepnaden är mot den här gröna väggen. Och det är ju nästan en fullskalig person som står där. Ja, men jag tycker så att återigen, du har valt ut kluriga bilder idag känner jag. Det är återigen väldigt öppet till att tolka och men vad tror ni, är det här en skepnad gestalt som är fångad på bild vid den här gröna väggen eller är det bara en helt naturlig orsak? Då är det dags för bild nummer 4 och den här är lite intressant faktiskt. Lite mer tydlig kanske än de tidigare bilderna. Personen skriver och meddelar in till oss att jag är helt ensam hemma och ligger i min säng
Och då ser det ut som, ja hörni, vad ser det ut som sitter på en pall jämte? Hon skickar bilden till sin kompis. Hon såg inte den här i verkligheten, men däremot så hade den då fastnat på bild. Så jag tycker vi kollar på bilden. Ja hörni, här så är hon som sagt i sin säng och fotar och får en reflektion i, ja det är en tv som står där. Ja. Man förstår ju vad hon menar, att det ser ut som att någon sitter där på huk. Och man ser ju nästan, eller sitter på huk, det sitter på en pall eller på en stol med, man kan urskilja benen, man kan urskilja ryggen och lätt huvudet lutar framåt lite grann. Ja nej, den är riktigt häftig. Jag menar, om vi utgår från att hon är ensam i rummet, då är det ju jädra intressant bild. Ja, och det betyder att den här skuggan i så fall skulle ju då ha kastats ifrån hennes vänstra sida om man sett ifrån hur hon fotar. Ja, jag tror hon är den högra om man utgår från det. Annars är det 2 individer där. Men hon är nog den högra och det här har dykt upp till vänster. Och om man tittar lite så här så, jag vet inte om det är en vägg bakom eller om det är ett fönster där. Man ser att halva ansiktet som försvinner in i det vita där. Men det är ju kanske på grund av jag tror det kan vara ljuset. Bakljuset där. Ja. Om vi zoomar ut lite grann igen ska vi bara se och analysera ytterligare om vi kan hitta någon naturlig förklaring av vad det här skulle kunna vara. Hon har ju en del på sin säng om man säger så. Det är ju tecken som finns där. Men annars är det ju inte något större direkt. Det ändå hon har det ju en bokstav R där som är jämte skärmen. Men där ser man ju den skuggan kastas ju åt andra hållet. Ja just det, men nu ser man, när man zoomar ut så ser man att det är ett fönster till höger som kastar ljuset inåt tror jag. Ja. Den individen som syns i bild blir lite diffus tack vare ljuset där också. Det är ganska, om man zoomar in, vi zoomar in lite snabbt bara. Om du väntar innan du zoomar in bara så tänker jag säga det som är lite lurigt här nu det är att vi har inte hela perspektivet på bilden heller. Nej. För som du ser så kastas ju skuggorna ganska kraftigt åt vänster om du tittar på R1-bokstaven. Ja, vi har även den, jag tror en antenn eller någonting på tvn man ser skuggorna på. Ja, vilket betyder att det som eventuellt reflekteras, då får jag ta tillbaka det. Den är inte till vänster, det borde vara till höger om sängen. Om den speglas på det där sättet i... Hur tänker du nu? Ja, att om allting skjuts från... Ja, det är fortfarande, hon är ju rakt fram. Nej, hon är inte helt centrerad. Hon sitter ju på sidan om för att hade hon varit helt centrerad hade ju också R1 för du ser tvn och alltihopa. Ja, men då utgår du från att den individen i skuggan är att det kan vara hon själv som skuggar. Nej, inte så mycket utan det är snarare att det är någonting jämte sängen som inte vi ser nu. Det kan ju vara någon annan typ av pall eller en stol med kläder på som kastas in åt det hållet. Om man tittar så, om hon är i tvn blir ju spegelbilden inte omkastad. Hon blir inte på vänster sida. Nej. Så det är hon som är rakt fram där. Är det hon själv som får skugga dit bort på grund av ljusinsläppet bakom henne? Ja, men det blir lite... Eller vad säger vi? Henne? Är den henne? Ja, det är ju frågan. Det vet jag ju faktiskt inte. Vad säger henne hela tiden? Nej, det vet jag inte. Vi vet inte om det ens är en tjej. Det kan ju vara en kille också. Ja, precis. Det borde komma mer ifrån höger. Ja. I och med att alla skuggor och alltihopa kastas. Så reflektionen i så fall borde också vara mer... Nu, som sagt, vi ser inte hela bilden. Nej. Det hade varit bra att se ytterligare ett par meter åt höger här nu. Så man vet vad man har spelat på här. För nu blir det lite svårt faktiskt. Ja. Sen kan man inte sticka under stolen med att det ser ut som en skepnad. Det ser ut som att någon som sitter där lite grann med benen neråt och hukar framåt. Jag menar, hon säger ju också mannen här. Så hon utgår ifrån att det är en manlig gestalt. Och vi vet inte om hon har känt av någonting annat i det här hemmet. Jag har ingen aning. Om hon säger att det är mannen, så då vet ju hon referensen till det. Ja, precis. Jämfört vad vi vet. Men den är lite klurig. Jag tror ni ska få sitta och titta lite extra på den här och så får ni komma med en teori kring den här. Ja, jag trodde den här skulle vara enkel och tydlig, men nu när man tittar lite mer på den så blir den inte så enkel och tydlig som jag tänkte där. Nej. Jag tänkte, kan det ha någonting med att göra? Hon sitter ju grann, man ser ju lite grann med hennes ben, att hon har dem lite uppvikt kanske, att de formar ett V. Förstår du vad jag menar då? Att man kanske halvsitter i sängen. Men det borde nog inte bli en sån reflektion där borta. Nej, hörni, den där var inte alls så himla enkel när vi sen diskuterar fram och tillbaka här. Så här vill vi jättegärna ha eran åsikt. Vad kan det här vara för någonting? Kommentera. Då är det dags för avsnittets sista bild och det är 2 bilder va, Niklas?
Det är 2 bilder. Den ena bilden är originalbilden, sen är den andra bilden med inringade grejer som är de här speciella grejerna som de har sett då. Personen skriver så här: hej, här kommer en bild, eller ja, flera, för det är lättare att se vad som gömmer sig på bilden. Bilden är tagen i Södertälje längs Mälaren i våras. På bilden syns ett barn i overall med halsduk. Väldigt synligt. Ovanför barnet ser det ut, enligt mig, som en sån där teatermask. Jag har även ringat in sånt som ej syns med blotta ögat. Jag och min mamma gick efter att vi upptäckt detta på bilden ner till stranden igen och kunde inte hitta vad som kunde reflektera det i kameran. För det gav så pass bra bild av ett barn. Vi var helt ensamma på platsen och skulle jättegärna veta vad ni tycker om den här bilden. Så ja, men då har vi höga förväntningar nu då. Ja. Så då tycker jag vi kollar på bilderna. Ja hörni, och som vi ser först så, ja visst, ett barn med overall kan jag förstå. Ja, alltså tittar man bara vanligt på den här bilden så har vi ju någonting till vänster definitivt. Och det härifrån så, innan man så zoomar in det så ser det ut som ett barn som står där. Jag tycker vi byter till den de har ringat in, så tar vi alla deras grejer de har upptäckt där. Som vi börjar så är det som en träpinne som svävar i luften. Vi har någonting orange, rött som är längre bort. Sen har vi det här barnet och sen har vi den här som hon kallar teatermasken då. Jag tycker vi zoomar in teatermasken och barnet först och börjar titta på det. Det ser definitivt ut som ett barn. Ja precis, men det ser lite märkligt ut själva ansiktsformen. Alltså det ser ut som att inte har någon hals för det första. Som ett vuxet barn skulle jag kunna säga. Jag förstår vad jag menar då. Det ser ut som ett äldre ansikte än vad ett barn har. Ja. Där uppe, min första tanke var det ser ut att det är sån här Sankt Bernhard-hund var det första jag tänkte. Inte en teatermask utan nu kanske man tittar mycket på färgerna och sådär, men den ska se om vi kan se den här masken. Alltså den är ju, ja, teatermask. Jag menar det ser mer ut som ett hundansikte. Ja men lite sådär, det var det första jag tänkte på. Sen kan man ju säkert analysera ännu mer och nu ser man ju även nu då. Tror jag vet jag tror jag ser vad det är nu. Jag tar den logiska nu, jag hoppar på den direkt. Jag tycker det ser ut som en hand. Och jag tror man har fångat när handen kastar pinne. Förstår du jag tänker det här? En hand som kommer in i bilden, pinnen flyger iväg. Det är ju en grej som svävar i luften ser ut som här. Jag tror det är någon som kastar en pinne här. Ja, det kan ju vara. För vi har vatten till höger här. Är det någon som kastar en pinne in i... Ja, det kan ju vara någon som står med en hund i famnen vid barnet. Ja, men det ser inte ut... När man tittar mer på det, det ser ut som en... Om man tittar på det vita framförallt, om man zoomar in det där så ser man ju som att det är en ögon, näsa, mun igen på det här med panna och svart ögonlob och svart mun där. Så jag förstår ju vad de menar där. De säger att de är helt ensamma där, men det är mycket i bilden som säger att de inte är ensamma där. Ja, någonting har de lyckats fånga där. Om vi kan titta på den här kvisten, eller grenen som du säger flyger i luften. Hur ser den ut då? Hänger den i luften eller sitter den faktiskt fast i något träd och dinglar där? Det är väldigt, väldigt svårt att se. Alltså ja. Den kan ju vara fast eller som du säger att den kastas. Men så har vi ytterligare den här röda. Eller du förresten, är det en livboj som sitter fast där uppe? Och så hänger repet till livbojen ner. Ja, kan ju vara. Men så att det tror jag det är. Man har det här vita snöret runt den. Och sen är det ett orange rep som hör till den här vita lilla grejen som är längst ner där allt snöre är i. Någon har kastat fast den i träd eller hängt upp den där i trädet. Man kan ju urskilja faktiskt att du kanske är inne på någonting. Att den är som en röd och så det blir en vit kant i livbojen där uppe. Japp. Och det är ju vid en vattenplats så inte helt omöjligt. Och så är det repet som hänger ner. Ja. Så skulle det kunna ha varit. Nu står ju inte det här, vad det var här. Det stod visst längs Mälaren. Så det här kanske, om det är någon som är och känner till det här så kan man ju ta ytterligare en bild på det. För det verkar som att det är någon form av skåp jämt eller en sten eller någonting. Nej, jag tror det är ett elskåp som står där. Men det var fortfarande barnet där. Ja, om vi tar bort då det vi tror kan vara naturligt nu. Ja. Det är ju livbojen och det här snurret då som man hade ringat in. Så då är vi tillbaka till de här två. Det är ju barnet och det här ansiktet som de pratar om då. Och de är lite svårare. Vi skulle kunna vara ett barn som fångades där. Och är de helt själv, ja, då är det intressant. Ja, definitivt. Men jag tycker återigen, ansiktet ser väldigt märkligt ut. Ja, det ser ut som en liten gubbe. Ja, det gör ju det. Nej, jag gör så här. Jag får lämna, de två lämnar jag öppet. Men den andra, det här med livbojen, det ser jag nu. Och den här stenen som du sa, det tror jag att det är skåp. Ja. Som någon av våra knuffar lite grann på, så det är lite snett. Men de andra två, jag kan tänka en logisk att det är en hand som har kommit in i bilden där uppe. Det där nere. Ja, om inte det är någon naturlig formation där längs den här Mälaren i Södertälje där, så det kan man ju snabbt titta på. Om det är något som har den där formen som står där. Då vet man. Om det inte var ett riktigt barn som stod där på något vis. Nej precis, jag vet inte, det kan ju vara en soptunna också som är överfull med grejer.
Men just nu ser det ut som ett barn som står i en overall med armen ut och väldigt konstigt ansikte. Ja hörni, det var lite kluriga bilder den här veckan som du hade lyckats skaka fram. Ja. Men väldigt intressant att analysera och vi har ju lagt våra teorier, både den normala och den paranormala teorin kring det. Men nu vill vi jättegärna veta vad du tror och vad du tycker att det här är. Och vilken tycker du är bäst av de här? Ta och lista upp dem. 1-5 där nummer 1 är den du tycker är mest svår eller mest intressant eller mest paranormal. Och 5 är den du, skulle kunna vara en naturlig orsak till. Yes. Då nöjer vi oss sådär för det här avsnittet och hörni, om 2 veckor är det dags igen och då kör vi filmer. Då blir det filmer, ja. I Spöken på bild. Spöken på bild!